30 630 Polen går om andra EU-länders BNP. Vi har rest oss ur kommunismens aska. Publicerat 6 oktober 2018 klockan 19.01. Utrikes. Invandringskritiska Polen blir ett allt starkare och rikare land. Nu håller man på att gå om andra EU-länders bruttonationalprodukt, förklarade landets regeringschef Mateusz Morawiecki från National Konservativa Lag och Rättvisa under sitt besök i New York i veckan. Till artikeln på Facebook det var under sitt USA-besök som Polens regeringschef Mateusz Morawiecki närmade förklarade hur Polen har ökat sitt ekonomiska välstånd och klättrat bland de 28 EU-nationerna. Europas framtid kan ligga i Östeuropa. Polens resa mot utveckling började 1989, då vi reste oss ur kommunismens aska och genomgick svåra reformer, förklarar Mateusz Morawiecki under en pressträff. Men vi balanserade ekonomin för att tillgodose våra medborgares behov. Efter att Polen frigjort sig från kommunismen har Polen nu blivit ett av världens snabbast växande länder, enligt Morawiecki. Polen har varit medlem i EU sedan 2004. Redan mellan åren 1989 och 2004 växte landets bruttonationalprodukt per capita med 135%. Vi är särskilt stolta över att ha blivit medlemmar i världens sociala klubb som en verkligt konkurrenskraftig ekonomi, säger han. Regeringschefen medger dock att Polen, gällande social inkludering och innovationer, släpade efter ända fram till 2015, men med en ny utvecklingsstrategi har vi kunnat lösa detta. Polen bygger nu en modell av demokratisk kapitalism för de många, inte de få. Vi har implementerat en av Europas bästa familjepolitik, fortsätter han. Vår bruttonationalprodukt kan i vissa delar jämföras med länder som Nederländerna och Tyskland. År 2019 kommer vårt land ta över Portugal i form av BNP per capita. Vi har redan passerat Grekland, och vi kommer även att gå om Italien inom de närmaste 5-10 åren. Enligt Morawiecki satsar Polen mycket på unga människor, och landet har numera ett av de mest jämlika utbildningssystemen. Han förnekar också att Polen skulle vara negativ till utländska investeringar. För Tom, hans regering välkomnar sådana satsningar. På grund av vår kommunistiska historia har vi ännu en dysfunktionell ägarstruktur i våra största bolag, något som blockerar en innovativ ekonomi. Men vi har tagit fram en utvecklingsfond. Vi måste bygga stort och vi behöver utländska investeringar, säger Mateusz Morawiecki. Med ett gott samarbete mellan offentlig och privat sektor, och med utländska investeringar planerar Polen inte bara att vara kvar i klubben av utvecklade länder, utan att gå mycket längre, säger han och välkomnar amerikanska studenter att studera i Polen så att de själva kan se vad Polen har blivit och hjälpa till att utveckla det ännu mer. Det faktum att amerikanska studenter är ivriga att komma till oss, visar att Polen sannoliken blivit en bra plats att leva, att studera och göra affärer på. För 3 decennier sedan var det ingen som trodde att vi skulle uppnå det vi nu har gjort. Kan ni tänka er hur de närmaste 3 decennierna kommer se ut? Jag kan, och jag kan lova er att Polens ekonomi är ljusare än någonsin.